så lyckades de ta vara på flera av dem. Tre stycken av dem blev det, och kika på höjdpunkterna från den andra halvleken, och här ser vi den här nicken som via ribban landar nere hos Jonas Lindberg. Sen var det då straffsituationen där Lecce blev avblåst och straffen dömd. Straff som Hopkins tog hand om och Halvorsen räddade, men returen i mål ifrån Nouri Mustafi. Och långa bollen sedan ifrån Berglöf som nickades in i mitten och hamnade hos James Sinclair, som fick gå och gå och gå och sen trycka av det där skottet. Engelsmannens andra för säsongen, och 3-0 ett faktum, och matchen är i stort sett avgjord redan där. Och de taktfasta applåderna ifrån hemmasupportrarna är det som ljuder kring Valhalla den här kvällen när Ljungskile tar andra segern för säsongen, och Marcus Sjöman tackar för i afton och önskar en fortsatt trevlig tisdagkväll.